Då du har fått kursbotten till Moodle så är det väldigt tomt här. Det är enbart en nyhetsforum som finns längst uppe. Och den här är enbart till för kurslärarens meddelanden. Deltagarna kan alltså inte posta till den här nyhetsgruppen. Och det som skickas hit förmedlas då automatiskt till den e-postadress som deltagarna har angivit i sin profil. Den första uppgiften blir då alltså att söka material som du ska använda i kursen. Och du hittar lätt väldigt mycket och användbart material och listar allting då i Moodle. Det brukar oftast leda till det att de här blocken, de här ämnesområden blir väldigt långa. Och i den här exempelkursen som jag har här så har jag hittat väldigt mycket material. Men det kanske inte öppnar sig för er som deltagarna vad jag egentligen har tänkt med den här kursen. Det ska fordras att ni varje gång som ni kommer hit ska ni ladda ner ett PDF-dokument eller ett Word-dokument, öppna den och söka rätt ställe och fundera vad det egentligen var som jag skulle göra. För många blir det då det tråkiga att de frågar istället för att läsa. Och om kursens alla deltagare frågar enskilt och du svarar enskilt, så har idén med en läroplattform försvunnit. Det går att göra på alternativa sätt. Och om vi dessutom har i tankarna att eleverna kanske har inte bara en kurs utan väldigt många, så är det alltid till fördel att man har ett liknande sätt att organisera en kurs i Moodle. En modell som har visat sig vara fungerande ser ut så här. Utöver veckoangivelsen så kan man givetvis ha namn på temat. För alla aktiviteter eller resurser som du lägger in så kunde det vara till fördel att alltid hitta på ett verb och skriva ner det så att deltagarna faktiskt vet hur du har tänkt att materialet här ska användas. Om det är så att du inte kommer på ett enda verb som passar in, så då kommer nog inte eleverna på det heller. Och det kan hända att trots att materialet du har här är högklassigt, så kanske den inte passar in i den här kursen i alla fall. Här blir det väldigt tydligt för eleverna. Någonting ska fyllas i. Det är kanske lektionen på onsdagen. Så den PowerPointen används då. Och följande är en uppgift som ska vara gjord senast fredag. Och om eleverna har gjort det, så ifall vi använder dessa prestationsrutor, så kan eleven kryssa i. Och eleven har då en god överblick över vad som är gjort och vad som är ogjort. Om det är en diskussion på onsdag så kanske det hör till att man ska förbereda sig med att läsa alla de här. Och eleven fyller i och ser då vad som är gjort.